Orbitaler, jag har använt Feynman Lectures en del här. Så hur är periodiska systemet organiserat? För det första, brukar helium verkligen vara här? Ett sätt att tänka på det är joniseringsenergi. När man fyller ett skal som är helium och börjar på ett nytt skal som är litium, då går joniseringsenergin ner. Sen så går den upp igen och man går ända hit bort till ädelgas och så går den ner igen. Och så vidare, upp och så ner. Så de här stora hacken då har säga periodiciteten i systemet. Det är mer subtil struktur, de här mindre hacken. Så om jag går från S-block till P-block, som där och där, det vill säga beryllium till bor och magnesium till aluminium, då är det ett litet hopp ner. Och det har att göra med att om i P-blocken då ser elektronmolnet ut något sånt här med två lober. Så här är elektronen i någon bemärkelse, för i kvantfysik måste man fundera på vad det här betyder, men den är längre bort från kärnan än i S-blocket. Så här är elektronmolnet ganska mycket täthet nära atomkärnan och här har den noll täthet precis vid atomkärnan. här. Så Eftersom atomkärnan attraherar elektroner med elektrisk kraft så blir grundämnena P-blocket, de som har en sån här P-orbital, blir lite mindre bundna än S-blocket och därför så går det ner när man hoppar från S till P. En annan liten, sån här liten effekt är att det hoppar ner så här och där. Så när vi går från kväve till syre till exempel så Det brukar man förklara som att de här elektronmolnen som har två lober de kan så att säga peka i Z-led som här eller i X-led eller Y-led. När de har blivit fulla, som är 5, 6 och 7 här, då kommer man stoppa en elektron i någon av de som redan är där och då blir den elektronen repellerad och därför mindre bunden. Och det är så att säga orsaken till att det går ner här lite grann igen. Då. Från kväve till syre och från fosfor till svavel. Men var kommer de här molnen ifrån och vad betyder de egentligen? Som vi står här kommer bilderna från Atomic Orbital. Jag har också lagt upp en fil som du kan rita själv med om du är intresserad. Så Wikipedia sidan ser ut så här. Den visar flera olika elektronmoln. Så de visar kvadraten på en vågfunktion. Låt oss fokusera på vad betyder de här numreringarna? Vad hade de med P och S? och Det Det första talet här kallas N. Det andra kallas L. Och Det tredje kallas M eller ML ibland. Så om vi fokuserar på de här tre så har alla de en lika med två. Så n lika med två betyder alltså den här andra raden det andra skalet i periodiska Medan om l är 0 så kallas det s och om l är 1 som är bägge de här så kallas det p. Så jag säger det det här är s med l lika med 0 och det här är p med l lika med ett. Och Innan vi går in på vad de där egentligen betyder så kanske du kan lite kemi. Ordet orbital det betyder alltså att du specificerar de här tre. Och som sagt, M kallas ibland ml och det var det vi gjorde här. Men man kan gruppera dem till underskal så man inte specificerar ML. Det är som de här två i samma underskal P. Och sen så grupperar man dem till skal då specificerar man inte L heller. Så det är alla de här tre i samma skal L lika med 2. Orbital, det som jag pratar om här, alltså det mest specifika av de här tre begreppen, det är när man specificerar alla tre värdena. Till exempel då 2.00 eller 2.10 eller så. Men vad är egentligen en Orbital? Ja, det är lite som en bana eller trajektoria, men ändå inte. Se till exempel Heisenbergs beskrivning av filosofin bakom det här. Men först ska man erkänna att ordet Orbital är från Orbit som ju betyder bana. Så att det är ju någonting som är som en bana av elektronen kring atomkärnan som den här lilla, lilla pricken här i mitten. Så för en partikel beskrivs rotation när man håller fast någonting med en kraft till exempel som jorden runt solen så beskrivs det av begreppet rörelsemängdsmoment som är R X P och är du inte bekant med det här så kanske det hjälper lite att säga att beloppet av det här är massan hos partikeln gånger farten hos partikeln i vinkelled gånger radien hur långt ute partikeln är. Så rörelsemängdsmoment L är alltså massa gånger hastighet gånger radie. Men det är konstigt med grundtillståndet i exempel väteatomen. Har elektronen noll rörelsemängdsmoment, inget snurr alls, eller lika med noll, då borde den bara falla in i atomkärnan från klassiskt perspektiv. För om atomkärnan är plus och elektronen är minus och så drar de med varandra så om det inte finns något som stoppar det så faller den bara rakt in. Men det som räddar oss är Heisenbergs obestämdhetsrelation. Man kan först tycka att det verkar lite fusk att säga att ja, men om den föll in så skulle den motsäga, hur vet den till att börja med att den inte ska falla in, ja. Det här är inbyggt i Schröding-ekvationen. Heisenberg gjorde det här före Schrödinger, men Schrödinger representerar obestämdhetsrelationen genom att säga att rörelsemängden p är det här operatorn. Jag ska inte gå igenom det här i detalj nu, men bara för sagt att den dynamiska rörelseekvationen som beskriver elektronerna i atomen, det är inbyggt att det inte kan motsäga Heisenbergs obestämdhetsrelation. Så man kan säga att det är därför som elektronen inte bara faller in i atomkärnan, fast det inte är någon snurr i de här l lika med s-elektronerna. Så de är egentligen de konstigaste, de mest kvantfysiska och det jag ska fokusera på är lite mer p då det börjar bli lite snurr. Så har vi snurr i klassisk fysik, som sagt rörelsemängdsmoment, angular momentum på engelska, brukar ritas som en pil. Är det snabbare rotation eller rotationen sker till stor del längre ut från rotationscentrum så ritar man en längre pil. Det representerar både farten och hur långt ut. Och det var det vi såg på förra bilden, att det är massa gånger hastighet gånger radie. Snurrriktningen sammanfattas då genom högerhandsregeln av att om den snurrar så, så är pilen ditåt. I halvklassig fysik så märks inte så mycket att världen är kvantfysisk, att saker och ting är stegvisa. I roten är två gånger Plancks konstant h sträck som är Plancks konstant h genom 2 pi. Poängen är att det finns en minsta möjliga nollskild längd. Den minsta möjliga längden är noll det var ju det här svenska symmetriska. Men har du något snurr så finns det ett minsta möjliga snurr som inte är noll. Det är det här. Och när jag säger längd här så ska man vara försiktig, jag menar ju inte meter. Om du kan fysikenheter så kolla gärna själv vad det är för enhet och kolla att det stämmer. Varför roten är 2? det ska jag inte räkna ut här, bara för att ha sagt att när det här L som vi pratade om tidigare är lika med 1, då blir det här kombinationen blir 1 gånger 1 plus 1 som är 2 och roten ur det är roten ur 2. Så det är den minsta möjliga längden på den här vektorn som kvantifierar hur mycket snurr det är. Men nu kommer kvantfysik då. Har du ingen koll på elektronspin så kanske du först kolla lite på de videorna. Men har du vant dig att X och y komponenter av elektronspin inte kan bestämmas samtidigt för att matriserna inte kommenterar, då kan vi representera det som en kon istället för en pil. Så konen här menas, Z-komposanten är bestämd, alla punkterna på konen här har samma höjd över marken så att säga. Men X-komposanten och Y-komposanten är obestämda som vi inte sagt var på den här konen som den här pilen egentligen pekar. Och det är alltså vilken x eller y komposant som helst. Här. Och det var inte det sättet att tänka på, så det är ingen större så att Det är liknande sak för vektorn som är rotationsaxeln kring atomkärnan. Den är också obestämd på det här sättet att z komposant inte kan bestämmas samtidigt som x och y komposant Däremot kan den bestämmas samtidigt som längden. Det är viktigt, så det går att veta både längden, den här som har minst roten ur 2 h-streck, och z komposanten bara inte också xy komposant En liten varning. När man ritar så blir det alltid lite klassiskt problem. Att Jag försöker rita en pil men även om jag ska se att den roterar så poängen här var poängen att det är obestämt. Så direkt jag ritar en pil så är det inte obestämt. Om det här skulle vara pilen då vet jag ju var den är i xy- och Z-led. Så med den här ritningen försöker man säga lite som Schödingers katt att på något sätt så är den överallt här samtidigt. menar är att man kanske inte behöver försöka rita den. Det kanske är onödigt och blandar på det här sättet. Men jag vill ändå försöka rita de här rörelsemängdsmomentsvektorerna. Till exempel om L är lika med 2 så skalet 2 då kan vi alltså ha L lika med 0 som kallas S eller L lika med 1 som kallas P. Och då kan man alltså rita tre möjliga lägen på den här pilen. Längden är roten ur 2 gånger H-streck och höjden är H-streck. Då kallar vi det här tillståndet 1 och det här 0 och det här minus 1 för det är z-komposanten. Höjdleden är 0 här plus 1 här och minus 1 här. Så det är i sig ingenting jättekonstigt. Den konstiga här är ju egentligen varför finns det bara finns tre tillstånd? Det kan man bevisa matematiskt att har du l lika med 1 så finns det bara tre möjliga. Men jag tänkte återigen hoppas att du är lite erfarenhet av elektronspin. Där finns det bara två möjliga upp och ner. Och då säger jag att här finns alltså tre möjliga. Så där är nästa steg efter elektronspin den här orbitalen, det här rörelsemängdsmomentet av elektronen kring atomkärnan. Om vi går till nästa skal som exempel då, då kan man ha även l lika med 2. Då finns det fem möjliga tillstånd. Antingen så har M lika med 2, M lika med 1, M lika med 0, M lika med minus 1 eller M lika med minus 2. Det här är då D-blocket, så det tänker jag inte prata så mycket mer om här, men bara få att ge det som exempel. Jag kommer att fokusera mest på det här med P-blocket är lika med 1 och så har du S det är L lika med 0 då finns det bara ett tillstånd som är att det är 0. En lite kul grej nu är att om du har ett tillstånd och så har det tre tillstånd, då blir det tillsammans ja, fyra tillstånd och fyra är två i kvadrat. Om du fortsätter med det här så du adderar udda tal som 1 plus 3 plus 5 som då var fallet för en lika med 3 då vi fick ha 1 lika med 0 en lika med 1 en lika med 2 då får vi faktiskt 9 tillstånd som är 3 uppe till kvadrat. Nu kan börja bli nyfiken. Om det var 2 kvadrat nu så 3 kvadrat blir det 4 kvadrat nu? Fundera ett ögonblick. Ja, det blir 4 kvadrat. Man organiserar så här att det är 7, 5, 3 och så är det 1. Men vad har det att göra med atomer? Jo, då kan vi sammanfatta allt jag sagt hittills som att när en är lika med 1, då har du bara en lika med 0. Och tänk på att en är total energi enligt Niels Bohr. Så har du minsta möjliga energi, då kan du inte ha någon snurr. För det finns elektrisk lägesenergi och man kan alltså tydligen ha det enligt Heisenberg i det här svenska tillståndet utan att det faller in och då behöver man inte ha någon snurr. Och det finns bara ett sådant tillstånd. Men sen när man får ha snurr då, och Sommerfält var först och egentligen förstår det här, så kunde vi som sagt ha l kvadrat kan vara det här värdet, Lz kan vara det här och då kan de anta de här möjliga värdena. Och där går det att förstå i termen av vektorerna, att om längden på vektorn är 0 då kan du inte ha någon z-komposant. Men om längden är 1 kan du ha neråt, sidan eller uppåt. Och Då får du tre tillstånd om du bara hade ett förut. Och på samma sätt för nästa då. Så här får du som sagt 1, 4 och 9. Men eftersom vi också har spinn enligt Wolfgang Pauli som är det fjärde kvanttalet MS som jag inte kommer att prata så mycket om här. Men om du vet om spinn så vet du att det finns inte bara väte i första raden utan det finns också helium och det är för att det är två möjliga spinntillstånd i första skalet. Det är på samma sätt inte 4 utan 8 i 1 med 2 och det finns 18 i 1 med 3. Och det ser vi här då 2, 8, 8, 18 och så vidare. Som du kanske vet så börjar det bli lite mer komplicerat här. Här börjar skalen överlappa så jag är väldigt nöjd om du är med på åtminstone de här två första raderna, kanske lite den tredje raden. En fråga för att kolla om du hänger med. I klassisk mekanik skulle man specificera rörelsemängdsmomentet med tre komposanter. Så vad skulle det ge för periodiskt Med andra ord, kan du genom att bara titta på periodiska se att kvantfysik måste gälla? Tydligen så går inte tre värden på rotationsvektorn att ange samtidigt. Så nu ska jag avsluta med att tolka lite mer det här med elektronmål. Så det här är alltså vågfunktionen. Vågfunktionen är en lösning av ekvationen som jag antar att du tycker är lite svårt att du läser här, annars jag skulle bara gå och lösa den själv. Så Den specificeras av de här tre talen n, l och m som vi precis pratat om. Det är en funktion av i sfäriska koordinater, radien och så två vinklar, longitud och latitud kan man kalla dem. Då visar det sig att ekvationen är separabel. Man kan skriva det som en funktion av radien gånger en funktion bara av vinklarna. Så det här är radiala radiella funktionen och det här är vinkelfunktionen. Tar man sen absolutloppet i kvadrat av den här, då får man sannolikhetstätheten som är så säga procent per kubikmeter. Och det räcker inte i detalj i den här filen som jag lagt upp på min hemsida. Men vad betyder alltså nu sannolikhetsmål? Jo, då menas verkligen det här. Om vi tar elektronen i tillståndet 2P M lika med 1. Då har jag delat in det här rutnätet i minus 40 till plus 40 små rutor, både i höjdled och sidled. Och så I varje ruta så slumpar jag Utifrån sannolikhetstätheten som jag får av att kvadrera vågfunktionen, då får jag en viss procentchans i varje ruta och så slår jag en tärning och så ser jag om det blir en elektron där eller inte. Och här har jag gjort den mätningen många gånger, så det är alltså bara en elektron i det här molnet, men jag har utfört mätning många gånger för att se var den hamnade. Och så har jag kvar varje sån mätning. Så det betyder inte att det är så många elektroner, bara var hittade jag elektronen vid en viss mätning. Här ser man inte så mycket mönster, vad är de där loberna som vi pratade om tidigare? Ja, tanken är att du fortsätter att mäter och så framträder ett mönster efter många mätningar. Precis som i dubbelspaltexperimentet med elektroner. Skillnaden här är att ingen har gjort det här experimentet för de här loberna i den här atomen, åtminstone inte än. Så från indirekta argument så är man ganska säker att det är någonting sånt här men alltså exakt det här experimentet har alltså ingen någonsin utfört. Här är ett annat sätt att rita det på. Om du tar den här vågfunktionen 210 som ser ut så här, den är inte så komplicerad, så kvadrerar den och istället för att som här sitta och slumpa ut så här, som egentligen är det mest experimentellt relevanta sättet att uttrycka det på, på ett sätt, så ska man kunna istället säga var har vi minst värdet 0,0005. Det är ganska lite för det hela området måste addera upp till 100 procent till slut. Innanför ytan så är det, det här värdet eller mer och utanför ytan är det mindre. Man ser inte härifrån hur mycket mindre. Man kan tala om att här i mitten är det ingenting alls. Och Det ska illustrera då det här med att de här P när l är lika med 1. De är längre bort från kärnan än s då det är symmetriskt. p är därför mindre bunden, det är lägre ioniseringsenergi i de tillstånd som har l lika med 1 än i de som har l lika med 0 då det är sfärisk. Men om det här var m lika med 0 då ser m lika med 1 ut så här. Som en torus, eller en donut. Det är lite konstigt för att nu ser det ut som att den här inte har någon riktning som vi sa tidigare. Vi sa att det var två lober och de kan vara x, y eller z. Den faktum är att man kan bilda en linjär kombination av m lika med 1 och m lika med minus 1. Så tar jag en koefficient alfa och plusar ihop dem med den koefficienten emellan och så normerar jag. Då är vi alfa lika med 0,1 så ser det ut så här. Det börjar så här. Ganska kul jag säger det igen. Blum, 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 blum. Och då ser man att nu ser det ut som två lober. Så fortsätter man hela vägen och tar linjär kombinationen lineär kombination med plus emellan då efter y-axeln. Jag ritar y här, kanske lite ovanligt att rita så men okej. Okay. Plus ute efter y-axeln och tar en linjär kombination som är minus av de två vinkelfunktionerna med m lika med plus 1 och minus 1 då får jag en som är efter x-axeln. Men de här två är inte symmetriska runt z-axeln. Ingen av dem är det. Så det betyder att Lz är obestämd. Ly är istället bestämd i den här till exempel. Eller lx i den här. Och det är ganska likt idén med spinn som du borde vara bekant med. kanske då. Att om det är i tillståndet med spinn åt höger och så verkar de med spinn Z, då får du ett annat tillstånd. Så det är inte bestämt vad spinnkomponenten är i X och Y-led om du vet vad den är i Z-led. Så när jag gjorde sannolikhetsmålet tidigare så tog jag ett snitt av de här loberna. Då får jag sannolikheterna och så gör jag ett rutnät och så alltså slumpar jag så får de där ursprungliga blå prickarna. Men vad betyder det då för experiment? Jo, tänk så här, man gör en grundad approximation först som t.ex. väteatomen som leder till oberoende av L hos energierna. Och slår jag på L lika med 1 eller L 2 så händer ingenting med energin. Men vad är grundapproximationen? Jo, det betyder ingen relativt Tar du med det så beror det på L. Inget elektronspinn. Tar du med det så kan det bero på L. Och inga krafter mellan elektroner för de som har fler än en elektron, alltså inte väte men när vi pratar om natrium eller något där. Vi approximerar krafterna mellan elektroner med att säga att de inre elektronerna delvis skärmar av kärnladdningen. Och Det brukar man rita lite så här att de som är i S vi sa att de känner av atomkärnan mer de håller sig närmare atomkärnan. För den som är allra längst ut så känner de av mindre elektrisk laddning när de är längre bort för att de inre elektronerna skärmar av laddningen. De är så att säga i vägen med sin minusladdning. Då blir det svagare elektrisk kraft på den yttersta elektronen. Så det här är en viktig effekt i fler elektronsatomer att S-tillstånden är bundna djupare än P. Det är att P är längre bort från kärnan, mindre bunden. Alltså jag har inte gjort så mycket matematik här, men det här med orbitalen och banan det är spin 1 som representeras av 3x3 matriser. Utifrån spinnen halv, och så tar man två stycken sådana, så hur man kopplar ihop det här och använder det man har lärt sig av spinnen halv, vanliga elektroner, till att göra orbitaler, det diskuterar jag lite mer i en annan video.